Tjejer, nu ska vi prata lite. Så ni dämpar er så får ni ställa alla frågor ni kan. Jag tror att våra spelare kommer bli extremt exalterade. Det är så här, vi har blivit utvalda faktiskt av Jenny som representerar Estrella att få vara med i Gothia Cup i år. Det känns bra, det är lite pirrigt att vi ska få åka till Gothia Cup. Ja, det var skitkul, man var inte så här beredd på det. Det roligaste med Gothia Cup ska bli att möta nytt folk och se vart det lag utvecklas på plan. Att få vara med sitt lag känns väldigt roligt. Och såklart att få spela matcher. Det vi ser mest fram emot, det är ju helt enkelt att kämpa mot ett gemensamt mål. Ha någonting att se fram emot, kämpa mot varje träning. Och få upp laget till att bli ett riktigt gött gäng. Framförallt det.